vet, den är ny, värsta coola. Kolla vad den blänker, värsta 50. Har du stulit den? Nej, är du dum? Du har inte råd med den. Jo, jag har pengar, kolla. Pengar, pang, cash i handen. Abu, har du smattrat telefonautomaten på några snabba G eller? Men shit, tror jag världens tjuv eller? Var får du pengar ifrån, bre? Killen, jag bor på Östermalm, tror du mina föräldrar på SOS eller? Damn, jag bor i Rinkeby. No shit, går du i Rinkeby skolan? Varför har du ringklocka? Om någon går i bädden när jag cyklar, even, nu ska jag annars kunna pengar. Killen, hur gammal är du? 5 eller? Köpte, akta, nu ska frusa. Det heter plinga, nu ska jag plinga, annars blir Aina tjockt ner. Glöm inte hjälmen, Tiki. Var får du pengar ifrån, bre? Pengar ifrån, bre? Värsta kolan, kolan, kolan. Har du stulit den? Kolla vad den blänker. Pengar, snabba G, snabba G. Pengar, pengar. Var får du pengar ifrån, bre? Snabba G, pengar, pengar. Du vill ha följa på sussen. Kolla vad den blänker, blänker, blänker. Cash, cash, cash i handen. Snabba G, pengar, pengar. Kusa, kusa. Jag bor i Rinkeby. Kille, jag bor på Östermalm, Östermalm, Östermalm. Snabba G, pengar, pengar. Cash, cash, cash i handen. Blänker. Var får du pengar ifrån, bre? På Östermalm. Får du pengar ifrån, bre?